Hej på er och välkomna. Idag är det dags att öppna min andra sån här adventskalender i min lilla sån här serie på kanalen. Jag är så himla taggad för att den här kalendern var jag otroligt nöjd över förra året. Och det är den som är från Lumene. Den var jättebra tycker jag och jag har använt så mycket av de här produkterna och jag är så nöjd över dem. Och vill köpa massa i full size av de produkterna för att jag var så nöjd. Jag fick verkligen upp ögonen för Lumene efter att jag testade alla de här produkterna, så att nu är jag så taggad att öppna årets adventskalender från dem och jag hoppas verkligen att jag hittar ännu mer favoriter. Men innan vi sätter igång vill jag bara säga att den här blusen kommer jag nog få väldigt mycket frågor om och den ligger länkad i beskrivningen, så don't worry. Så här ser den ut, alltså hur fin, massa volanger och sådär. Här har vi den, superduper fin vit förpackning med lite gulddetaljer. Jag köpte den här på Kicks och där kostade den 899 kronor och den har ett värde på 2200 kronor. Så jag ska ta och öppna, den har lite plast runt sig. Se om jag kan lösa det här med mina naglar. Jajamän. Så jag tycker att vi öppnar första luckan och den har vi här. Vi kör. Nej men alltså det här är så bra. Fy vad kul, okej. Den här stod inte så stadigt hörni. Den här produkten fick jag förra året också och det här har blivit en stor favorit hos mig. Så jag är väldigt glad att jag fick en ny för att jag precis har tagit slut på min. Jag ska köpa en full size av den för att den är så himla bra. Detta är en peeling mask från deras Glow Reveal kollektion. Jag vill verkligen testa fler produkter från deras Glow Reveal. Den är jättebra, man får verkligen så här glowy hud. Och jag fick också ett serum från den här kollektionen förra året som jag, alltså jag är helt besatt av den. Det här började ju bra, men dock, alltså kanske... Jag vet inte. Man kanske hade velat ha andra produkter än förra året. Jag vet inte. Skitsamma. Vi tar tvåan. Ooh. Det här är något nytt. Nordic Ageless Pressed Serum. Så det är serum fast i en burk. Är det här typ en rynkkräm? Jag vet faktiskt inte. Men den har liksom ett plast här så jag ska inte öppna det. Jag låter det vara så länge. Men det var tvåan. Man märker liksom i den här så är det ju väldigt mycket så här min size. Det är ju nice det med. Nu tar vi trean. Med tanke på att om man köper liksom en kalender från ett märke som man kanske inte riktigt vet om man gillar, då är det nice att det är mindre produkter så att man kan testa produkterna för att sen köpa de stora om man gillar dem liksom. Medan med typ Body Shop var jag väldigt glad över att den stora, dyraste kalendern hade massa full size för att jag vet att jag älskade Body Shop oavsett liksom. Det här är deras Arctic Hydra Care Moisture and Relief Rich Hand Cream. Jag tycker att det var en väldigt snygg förpackning. Så det är en handkräm då. Vilket är skitbra. Alltså jag behöver verkligen handkrämer. Oj. Vad är det här? Oh, ett läppbalsam. I hallonsmak. Nej, jag känner faktiskt inte smaken av hallon. Men det kanske är hallon-ingredienser. I don't know. Femman har vi här. Åh, den här fick man också förra året. Detta är ett beauty serum. Jag har inte hunnit testa den super mycket för att jag har varit lite oklart. Alltså jag vet inte, det ser typ ut som en foundation i flaskan. Men sen när man lägger den, den är typ lite glansig. Jag vet inte riktigt vad det här är, ni får gärna ta och berätta. Eller så får jag läsa på. Men man fick ju från en sån här, ja men det står instant glow. Då antar jag att det är ett glow serum då som man kan lägga in när man typ sminkar sig eller någonting. Nummer 6. Ja men det är ju jättebra. Waterproof Eye and Lip Makeup Remover. Det är skitbra. Jag ska ju iväg nu till Stockholm i helgen. Och då är det ju käckt att ha liksom en mini-size. Ja, den här fick man också förra året. Detta är en Hydration Recovery Gel Mask. Så ser den ut. Ja, detta är Moisture Remedy Day and Night Cream. Också skitnice, liksom när man reser, det är både en dag och nattkräm, behöver man inte ta med sig båda. 9. Den här hjälpte väldigt mycket som man fick likadant från förra året. Man hinner väl kanske inte släppa super mycket under ett år. Men detta är en body lotion från deras Nordic Rituals. Alltså väldigt check resekalender. Man hittar väldigt mycket bra reseprodukter här. 10. Det var något nytt. Nordic Hydra Oxygen... Oxygenating Day Fluid. De har bytt ut ordet dagkräm till Day Fluid. Oh, det här är ju kul. Detta är sådana här mini tester på deras Natural Perfection CC Cream. Detta är Fair Medium. Ofta finns det Fair Medium. Fy vad spännande, den här är jag jättetaggad på att testa. För att jag har alltså varit besatt av en av deras CC Creams jättelänge. Den är jättebra. Men det här är typ någon annan CC Cream de har skapat, så... Så kul. 12:an har vi detta hörnet. Också en kräm då. Vad är det här för någon?
Glow Reveal Moisturizer. Detta är från samma serie som den här peelingmasken. Och som sagt, jag har ju sagt att jag gärna vill testa massa från den serien för att jag älskar de här produkterna. Så det här är en moisturizer. Nice. 13. Den här känner jag igen. Den måste jag ha fått förra året också. Detta är en toner. Oj, nej men, oh! En mascara! Jag som har friendsförlängning. Jag måste fylla på förresten. Ska göra nästa vecka. Men detta är ju skitkul. Detta är en Essential Volume Mascara. Aha, det är sån här plastborste. Det var inte lätt att göra i viewfindern. Men vi går vidare till nummer 15 som jag har här borta. Oj, ännu ett läppbalsam. Det är ju skitbra, läppbalsam behöver man alltid. 16. Oh, det här är nice. Detta fick jag också förra året och detta är från deras Nordic Ritual-serie. Jag gillar verkligen den serien också. Man fick förra året en sån här typ peat mask som jag har älskat. Jag vill jättegärna köpa en stor size av den. Men detta är deras Intense Moisturizer. Så det är nice. 17. Oh, detta är en Instant Illuminizer. Ser ni? I den här typ pärlaktiga, ah, vad heter den? Midnight Sun. Så där kan man typ lägga innan foundation så att det blir typ glowigt. Okej, okay, här snackar vi. Ser ni det där eller? Wow. Nu har jag börjat testa produkterna också i videon. Why not? Jag antar att det är på 18 nu. Jag har helt glömt bort mig. Alltså det är så svårt att hålla koll. Oj, oj. Det här är ju en typical grej som de slänger in i sina kalendrar för att det inte har sålt bra. Om man vill få slut på det. Detta är en Luminous Shine Hydrating and Plumping Lip Gloss. Vilket låter väldigt bra. Men sen kommer det ju till färgen och det är ju inte riktigt my cup of tea så att säga. Detta är i färgen 1. Raspberry blah, va? Bloom, raspberry bloom. Alltså ni ser, det är liksom en hallonrosa färg med typ rosa glitter, vilket är väldigt, väldigt outside of my comfort zone. Yes, yes, yes. Det här är det serumet jag pratar om som jag älskar från deras sån här glow boost serie. Det är så himla bra, jag älskar detta. Alltså jag behövde en ny, så det var ju hur bra som helst. Alltså jag älskar den här kalendern. Okej, okay, 20. Oh, det här har jag också sedan tidigare. Hydrating Eye Gel. Det här tror jag kan vara riktigt nice att typ lägga in i kylen så att det blir så här kallt när man lägger på det. Det är ett tips. Nu har vi inte många kvar. Boo! Men vi har 21an här. Jag kan tänka mig utifrån formen att det är en kräm. Och jag hade rätt. Detta är också från deras Arctic Hydra Care serie. Kanske att den har varit ny för år. Jag bara spekulerar, jag vet inte. Men detta är deras Rich Day Cream. Ska bli jättespännande att testa. Nu har vi bara 3 kvar som är på den här sidan. Och det är 22an. Oj, det här. Det här är ett läppstift. Invisible Illumination. Nummer 01 Pink. Nej, detta är ett läppbalm. Det är ju kul. Ser ni den här färgen? Jag ska lägga lite på handen och se hur det ser ut. Ah, jag trodde inte jag skulle gilla detta, men det gör jag. Nu är det lite svårt för er att se på kameran. Det ger liksom en rosa tint, vilket är jättefint. Oh, vad är det här? Detta är också från deras glow-serie, tror jag. Cleansing Balm heter det. Vad är det här då? Okej, jag antar att detta är ett rengöring helt enkelt. Det är ju superspännande. Okej, sista luckan. Också så här en fyrkant så jag antar att det är en till kräm. Och jag hade rätt igen. Men jag tycker att det är så kul att man får testa så mycket olika krämer och sånt. Vilket jag, alltså jag är besatt av sånt. Och återigen, Instant Glow. Tack. Fresh Skin Tint. Va? Vad är det här för någonting? Apply all over the face and blend evenly. Men vad är det här då? Nej men ser ni? Det ser typ ut som en foundation. Vad är det här? Jag vet inte vad det här är. Men jag antar typ att man ska lägga det innan man sminkar sig typ. Kanske för att få lite glow. Okej, nu har jag öppnat alla luckorna. Och jag måste säga att jag är superduper nöjd. Jag tycker verkligen att den här var värt det. Den kostar bara 899 kronor. Men värdet på den är ju 2200 kronor. Så att det är ju
något att tänka efter. Och jag tycker att det är så kul att få testa massa nya produkter. Och sen om man gillar dem kan man köpa full size. Så att utav 24 produkter var jag bara missnöjd över en. Eller missnöjd, alltså ni förstår vad jag menar. Allt annat är jag supertaggad på. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här kalendervideon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!